sen mä hittaan ut till mig. Hitta luckan. Vad är det här? Fudge. Pepparkaks fudge. Gott. Vad fick du det? Som surskalle. Inte så gott på morgonen. Vill du ha? Hon vill ha en kalender. Ja, nästa jul. Så ska du få en. Kolla, hon bara riktigt letar. Hon bara var mycket god i. Hon kommer ihåg de andra åren när hon hade en. Mm. Var den god? Ja. Mm. Jag är inget stort fan av fudge. Nej, jag tycker det är lite konstig konsistens. Ja. Man tänker cola, men det är ju inte det. Nej. Det är människogodis. Det är Selma-godis hon vill ha. Tycker du om fudge? Sven älskade fudge. Så är det man kan ha så tycker om det. Nej, hon sickar lite. Sökt bit lite, men det är inte så bra, det är mycket socker. Ja, men en pytteliten bit. Ja, hon fick sticka lite. Hon kunde fått äta en pytteliten bit. Nej. Vad menar ni än dig? Ja, det är flera stycken. Den här plasen. Sen har haft sådana kattkalendrar andra år som där är kattgodis i. Och hon har ingen i år. För att Siri tyckte inte om godiset. Och det var alldeles för mycket godis i för bara själva. Men hon kommer ju ihåg detta. Så hon blir ju helt tisad när vi tar fram våra kalender. Hon tror det är till henne. Hej och välkomna till en ny vlogg. Det var så skönt med en dusch. Idag så ska vi ju på julbord tillsammans med Sebbes syster och hennes pojkvän. Så de kommer hit typ om en och en halv timme skulle jag tro. Så planen är att vi också ska till Väla. För de skulle ut där och kolla på julklappar. Då tänkte vi att vi också hänger med för att Sebbe behöver köpa skor. Alltså Sebbe har 3 par skor. Alltså hur kan man bara ha så lite skor? Nu menar jag liksom inte så här att man behöver ha 25 par skor som typ jag har. Men man har väl ändå liksom 1 par vinterskor. Som man kan använda i snö. Det har man inte. Och man har väl ett par sommarskor liksom. Alltså typ sandaler eller något liknande som mer passar liksom när det är varmt. Men det är alltså så, ni fattar, man har väl ändå lite mer än så. Jag vill hänga med och titta på det så att han inte köper fula skor. För att jag vet att om han får bestämma själv så, alltså han bryr sig inte. Så han kommer köpa någonting fult och då behöver jag följa med så att det ser fint ut och liksom passar ihop med de andra. Han har berättat klädstilen han vill ha liksom. Så att det passar ihop med det och så att det passar ihop med kläderna som han redan har. För att det kan inte han sätta ihop liksom. Då får jag komma och vara räddningen. Nu är de snart här så jag ska ta ut de här. Jag måste bara hinna gå på toa. Detta tar lite tid också för jag måste ta ut de här. Jag hoppas det här håller sig fint för att det ser ju fint ut nu. Igår så fick jag på mitt huvud på sidning sådär när hon gjorde där uppe där. Jaså? Ja, mest och pussade och sådär. Vad mysigt. Hon pussade mig i morse. Det gör hon aldrig med mig.
Hon luktar så tom i munnen. Hon har aldrig pussat mig. Nej. Vet du hur mycket kompis? Ja. Fast hon tycker ju om mig mest. Ja, hon är. Jag vet inte, ingen tycker om mig. Ja, det gör det. Ja, men du är ingen katt. Kolla så fint. Här är vi och skjuts. Så lite pengar som möjligt. Ja. Vi ser lite fint. Du kände som så här. Jag har bara hittat vinterskor. Ja, det är det. Men de var rätt snygga. Men de är inte nära rätt storlek, så jag kan inte stå. Varför har de bara två storlekar? Ja, men, ja, den var det är jättekonstigt. Men de var ändå snygga. Ja. De ser ändå alltså, jag ser snygga fina ut också. Ja. Oj, de var lite sura. Jaså? Ja. Men de var så långa. Nej, 43 om du ska testa dem. Ja, men frågan är om jag får på mig 43. Men testa. Ja. Det brukar man ju. Nej. Det funkar inte. Nej. De här hittade vi. De var snygga. Jag har hittat en tvålpung. För vi har ingen tvål i ena toaletten just nu, så vi behöver en ny. Denna köpte jag. Grön. Vi har ju haft hård tvål här innan. Och har inte det längre, så vi hade ingen tvålpump. Väg till bussen och så ska vi på julbordet. Sådana vi har. Mixad julchoklad. Vad är det? Vi kan sätta julhunden och slå vad fan det är. Det är en brejsbjörn. Snör. Man ser nog inte det så bra. Men det snör i alla fall. Vi skrattar åt Svante Grundbergs stackars olycksdrabbade kanotist i filmen Göta kanal. Eller vem drog ur proppen. Mm. Vad ser du? När kom den? När kom första Göta kanal? Ja, jag tror jag vet. 80 någon gång. Just i den här så jag typ 80 på. Ja, han är jättegrann. Han är reklam och sånt fortfarande. Aj, nu är det dags för att gå och lägga sig. Vi har tittat på en dokumentär om aliens. Och sen man välte julgranen. Just det, julbordet. Lite av en besvikelse. Alltså det var gott, men det var inte värt pengarna, om man säger så. Så det var lite tråkigt. Den här vloggen har nog blivit lite kortare än de andra. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!